då har vi den på plats. Jag har gott om tid här innan tittarna har... Nej men titta, där är ni ju! Åh, vad underbart. Välkomna ska ni vara till min Barbaras... Nej, förlåt, jag menar, jag heter Barbara, men välkomna till Dockteatern Tittuts julkalender. Åh, så roligt, jag har längtat till den här dagen. Och nu kommer jag att vara er lucköppnare i 24 dagar. Från och med idag och 24 luckor framåt. Det ska bli underbart. Och då har jag lite... Aj, vänta här nu! Vänta granen, den ska stå här. Vänta, nu blev det fel här. Är det direkt sändning? Nej, vänta! Ja, nej, okej. Vi får köra. Vi får rulla lucka ett här. Så får, om vi inte kan ta om. Nej, det går. Nu går vi.